Jag sitter fast i vajern. Hon pratar med oss. Eller? Ja, visst ja, det finns någon sorts köksfunktion som man inte har lyckats hitta än. Eller som vi skiter. Vad fan, han kommer ju hit! Han är ju här! Det är Bolle Bompadraken för fan. Jag såg ju det! The East Bunny! Fucking East Bunny! Alltså Kalle, du är adorable! Ja, fan, jag fastnar i någonting. Vi måste få igång köksfunktionen så vi kan täcka den. Ja, alltså jag ser bara Kalle som faller i all evighet. Ja, då har hissen buggat bort för min del. Han faller fan inte, han står. Nu kräpper han också. Det är jätteäckligt. Hans svans hänger där som en liten kuk. Mitt öra sitter typ fast i väggen. Jag kommer inte lite alltså. Det är så mycket konstigt som händer. Min har lagat fast som fan. Alltså jag ser bara Kalle i ett stort... Nothing. Alltså, den här banan har buggat ut så många gånger. Ja, alltså det värsta var ju när jag slungades ur banan och sen simmade jag på den här sättet. Jag har dig! Nu ser jag Kalle som faller sakta med staden som bakgrund. Oskar, ditt öra sitter verkligen fast. Ja, eller hur? Jag kan inte gå härifrån! Jag fastnade i stället. Det uråldriga örgreppet. Jag försöker slå. Aj. Jag försöker slå lös det för fan. Alltså jag måste skicka den här videon till er för det här är jävla. Hoppat ut. Kalle sjunker genom liksom flera lager av spelbanor. Jag visste att du spelar in det. Ja. Fantastiskt. Det här är så jävla buggigt. Kolla, jag kan inte ens ramla ner. Alltså jag rör ingenting. Jag kan inte ens ramla ner. Jag kommer vila på Kalles walkover för att kommer ramla ner där. Quit to menu. Du sänker hela hissen. Oskar, nej! Nej, Oskar! Nej! Alltså, what the fuck? Den här jävla banan.